Hallå, hallå och välkommen till Power Platform inspirationspass här. Vi ska strax köra igång. Vi ska se, ni som var med tidigt här, vi var tvungna att starta om tekniken så det finns risk att ni åkte ur och fick kliva på igen här så att vi hade lite problem med att få igång våra webbkameror. Men nu är vi igång här så vi ska se här. Kan någon göra en bekräftelse i chatten att ni hör mig, ser vår presentation? Då ska vi se här, verkar vi få någonting. Tack, tack för det. Där fick vi bekräftelse på att vi hörs och syns och där är klockan 11 så vi drar igång där. Det här är ett inspirationspass om Powerplattformen som vi på Innofactor håller för er. Vi kan byta slide då, resten nästa. Så, agendan för den här timmen, vi kanske inte håller på riktigt en timme men då tjänar ni några minuter där innan lunch. Vi kommer belysa highlights från Microsoft Power-plattformen. Och dels då vad som kommer med Power-plattformen. Vi kommer titta in på några av våra verkliga kundcase som vi har jobbat med på senaste. Och där kommer vi också förklara olika vägar hur man kan ta sig an Power-plattformen. Och givetvis då öka förståelsen. Det är som målet med det här att vi ska ge er insikter hur ni kan ta er an Powerplattformen i just er verksamhet. Och sen lite hur vi konkret kommer vidare från efter det här webbinariet, hur vi kan hjälpa er vidare. Så efter det så tar vi lite frågor så att ni får gärna ställa frågor i chatten här. Jag kommer att moderera här och se att frågan passar in precis där och då så lyfter jag den till Daniel. Annars så tar vi alla frågor och svarar upp på slutet. Och som sagt, det finns inga dåliga frågor så ställ dem så får vi svara efter bästa förmåga här. Och är det så att vi inte har svaret i slutet på webbinariet då lovar vi att återkomma så att det låter bra. Vi kan byta slide här. Lite kort om oss på Innofactor. Vi är en så kallad Microsoft Cloud Solutions Partner och det innebär att vi förutom att jobba med att uppskilla marknaden, publik och privat sektor på hur man jobbar med lågkod, det är att vi jobbar med hela erbjudandet, allt ifrån jobba med säkerhet, identitet, olika affärsapplikationer och liknande. Och det jag vill säga med det är att vi inte bara etablerar ny teknologi hos er utan vi etablerar det med till exempel säkerheten i fokus. Allt ifrån när vi tänker kring er och ert kunddata till hur vi ska designa lösningen och hur ni ska kunna använda den långsiktigt då. Vi kan hoppa vidare till nästa slide så ska jag dra lite om Innofactor rent generellt här. Vi är ett nordiskt, så vi brukar kalla det Microsoft Powerhouse, så vi är ungefär 600 anställda här och i och med den certifieringsnivå vi har hos Microsoft så är vi inte bara anställda utan vi har väldigt, väldigt många professionalister inom respektive område vi levererar. Och idag ska ni få träffa Daniel Amundsen här då, sida vid sida med mig. Daniel är våran Power Platform Evangelist och utöver att vi kör den här typen av korta sessioner så håller vi även olika In a Days. Och In a Days det är ett koncept från Microsoft där vart vi under en dag ger er vad ska man säga, upskilling i hur ni tar er an och bygger till exempel. Om vi tittar på App In a Day då bygger vi en app ifrån ax till limpa och går igenom hela flödena. Och den är lärarledd och man får ta sig an och verkligen titta ner i de olika teknologierna och förstå hur det fungerar. Så vi kan lämna den bilden. Lite kort då, mitt namn är Daniel Månström. Jag jobbar då som försäljningsansvarig här i Sverige och jag
brinner väldigt, väldigt varmt för Power-plattformen, och utöver det, hur jobbar vi med säkerhet hos våra kunder? Och vid min sida då, Daniel Amundsen. Kort välkommen. Tack så mycket, tack så mycket. Daniel, jag jobbar som verksamhetskonsult hos Innofactor, men som sagt, Power Platform Evangelist. Är ofta med på App in a Day, och där får ni lyssna på mig en hel dag. Då är det lite kortare, det är högt tempo på en App in a Day, och det kommer också vara högt tempo på en dragning som den här, mycket information. Och ser jättemycket fram emot att få era frågor. Vi får ofta frågor om olika databaser och sådana saker. Vi brukar ta licensfrågor, återkommer vi med, och samma sak med till exempel GDPR och sådana saker. Vi är vana vid att hantera sådana frågor. Ja, jag kan nämna det också. Förutom till exempel App in a Day så kör vi även Dashboard in a Day. Så för er som är intresserade hur vi som kan visualisera data och bli mer data. Och i Dashboard in a Day så tittar vi på Power BI som är en del av Power-plattformen. Och Daniel kommer komma in på det. Men de här enskilda komponenterna är starka enskilt. Men de är väldigt, väldigt starka tillsammans. Och är ni till exempel en Microsoft-kund idag och sitter med någon av lösningarna som till exempel Dynamics 365 eller liknande. Så är ni som halvvägs inne och kan börja konsumera den här typen av innovationskraft. Exakt. Så för att kicka igång dagens dragning då, om du inte hade något mer Daniel att tillägga. Kör på. Kör på. Så här, om ni föreställer er att det var ert uppdrag att ta fram en affärsplan för er organisation, och den här ska skala upp tillsammans med organisationen, ni ska samla in de viktiga besluten och sedan förmedla det ut i organisationen och följa upp på det. Så har jag en liten historia här hur det ofta brukar bli när vi sätter oss in i olika organisationer. Och den här historien kallar vi historien om goda intentioner och ostrukturerad data. Och hur kommer det sig att strategisk information och styrning ofta hamnar i de här applikationerna som vi tittar på? Och lite bakgrund hur allting börjar, eller snarare kanske lite bakgrund hur allting troligtvis börjar. För att vi får ju vara lite ödmjuka i hur vi ser på det här. Men vi ser det som att man sitter och har ett behov. Vi behöver skapa en affärsplan som ska vägleda utvecklingen av bolaget. Idéer om hur detta borde skapas. Och här har vi ju, vi är ju människor, vi är vana vid att använda vissa. Så alla kommer överens om att det är Excel och PowerPoint som ska användas såklart. Och det här är väl allt vi behöver. Sedan så kommer det ofta frågan, ja men hur ska vi följa upp detta och hur ska vi förmedla detta vidare? Och här igen sträcker vi oss efter det vi är vana vid att använda, mail såklart. Och tankarna i själva utvecklingen utav det är ju att det här kommer ju bli riktigt bra. Det här är ju intentionen, vi behöver ju få det här på banan. Och hur beskrivs det? Jo men vi behöver planera. Och vi behöver få lite godkännande, vi behöver få feedback till det som vi kommunicerar ut så att vi också får den här komponenten av att det utvecklas. Sedan så behöver vi dokumentera det och vi ska distribuera det. Och så ska vi ha såklart en rapporteringskomponent utav det här. Det kan hamna på lite olika ställen, men oftast har vi sett att det hamnar ute på olika SharePoint-sajter där vi har kanske PDF-er eller vi har möjlighet att konsumera olika presentationer för avdelningar. Och det ser ju så strukturerat och bra ut på pappret. Det man ofta hamnar i däremot, så som vi ser det när vi har hjälpt olika organisationer, är att efter ett tag så blir det inte lika strukturerat. För det som händer är ju att vi skickar ju i princip ut kopior på den data som vi har. När vi behöver göra en uppdatering, för att nuläget förändras ju över tid. Så behöver vi skicka ut en ny revision. Och hur kan vi då säkerställa att alla får access till den här? Och tyvärr då spelar det inte jättestor roll om vi har en strukturerad databas i slutet utav vår process. För mycket utav vår värdefulla data som regnar ner från organisationen, den går vi miste utom.
Så då blir ju den naturliga frågan att vad finns det då för alternativ? Och vi, det är här vi kommer in med det här korta webbinariet. För vi på Innofaktor, vi har en plattform som vi skulle vilja att ni får träffa. Och det är då Power-plattformen. Så innovation med Power-plattformen. Vilka komponenter är det vi har att använda oss utav? Och den här bilden kanske några av er har sett. Men jag kommer ta er igenom den och introducera de här olika delarna. Och sedan så kommer vi få gå på en liten resa hur det kan se ut hos olika organisationer. Och om ni undrar, den här historien som vi drog tidigare kommer vi även knyta an till sen i slutet på webbinariet när vi pratar om Skanska-caset. Så, om ni föreställer er att ni behöver ta action på er data. Ni får in information, ni har frontline workers eller ni har strategiska arbetare och de behöver lämna input till er organisation. Hur skulle ni göra det? Och det är här Power Apps kommer in. Här har vi möjligheten att med låg kod utveckla våra applikationer som organisationen kan använda sig av. Skalbart, säkert, lika lätt att dela så som ett vanligt Word-dokument. Och om ni sedan föreställer er efter en tid att ni har koll på er process, ni vet, alla vet vad de ska göra, men ni har identifierat många återkommande delar. Det skickas ut information, det skickas ut kanske påminnelser, introduktionsmaterial. Här kommer Power Automate in. Här vill vi automatisera. Och där använder vi oss av olika flöden. Det kan vara molnflöden, det kan vara RPA. RPA står för Robot Process Automation. Och där har vi egentligen då integration mellan gränssnitt. Och det kan vara legacy applikationer och så vidare. Vi har Power Virtual Agent. Och här får ni föreställa er att ni har en supportorganisation. Och vad kan det innebära? Till exempel HR, vi har Customer Service. De får också ofta återkommande beslut som de behöver fatta eller information de behöver ge. Så här har vi en naturlig assistent. Power Virtual Agent är något som utvecklas väldigt mycket just nu. Så håll gärna utkik extra noga på den. Power Pages. Här vill vi kunna agera med de externa parterna. Det kan vara alltså samarbetspartners, det kan vara leverantörer eller kunder. Och sist men inte minst, när vi har all den här informationen vi har automatiserat så får ni föreställa er, hur ska vi då kunna ta datadrivna beslut utifrån det här? Hur ska våra analyser tas fram? Hur ska vi öka vår operationella effektivitet eller hur ska vi öka vår revenue intake och så vidare? Här har vi vårt analysverktyg Power BI som vi använder oss av. Och i det blå bandet under detta så har vi det som supporterar. Det är datakonnektorerna, det är AI Builder, Microsoft Dataverse och så vidare. Och jag hade kunnat prata vidare och vidare om den här bilden hur länge som helst. Men inom organisationen så kan man ju inte alltid ta sig till allting på en och samma gång. Men vi har ju en plattform. Så vi kan ju ta ett flöde där vi har en applikation som vi utvecklar. Vi får den i produktion. Sedan så tar vi nästa steg som är logiskt för er organisation. Det kan vara en chatbot eller det kan vara att vi behöver ta hand om ostrukturerad data som kommer in via PDF eller liknande. Där kan vi använda oss av AI-bilder för att läsa av det här och få in det i strukturerade datakällor såsom Dataverse till exempel. När vi har samlat in mycket information så har vi möjlighet att ha process mining där vi kan få då AI att hjälpa oss att göra förbättringar utav vår process. Och som sagt, i slutändan här någonstans så brukar man alltid dra sig åt att ja, men har man inte all data på plats eller man behöver effektivisera processen först, ja, då slutar vi upp med AI eller förlåt med Power BI där vi har möjlighet att få mer av de här datadrivna besluten. Och vem är egentligen den här plattformen för? Jo, men den är ju för alla. Vi har ju alla de här eldsjälarna inom organisationen som har svart bälte i att skapa Excel-filer. När de väl kanske går vidare till en ny position eller de går vidare till nya utmaningar så är det ofta utmanande för organisationen att ta över de här Excel-arken.
Men de kan vi nu omsätta då i Power-plattformen istället. Och då skapar vi också en utvecklingskurva för våra anställda så att de kan då bli citizen developers och sedan bli pro IT, så att de samarbetar med professionella utvecklare för att utöka eran då applikationsflora ännu mer. Och mycket med hjälp av low code. Så istället då för att lära alla programmera, så låter vi alla innovera med hjälp av low code. Och nu kommer vi fram till några highlights från Power-plattformen. Så vi har Copilot. Det tror jag ingen har gått miste om. Den florerar överallt och Power-plattformen är ju inget undantag här. Den här resan har ju däremot pågått under en ganska lång tid, så att det inleddes redan 2019 då med AI Builder. Och så har man utökat det allt eftersom, och det skrider fortfarande utvecklingar inom det här. Nu kan man skapa hela Power Automate-flöden med hjälp av Copilot. Man kan skapa och utveckla sina appar med Copilot, dock inom preview. Men det är någonting som vi testar och ser till att vi kan bra för att sedan utbilda organisationer inom. Och vi pratade ju tidigare om Power BI, och här är det ju ofta så att de som har behov av rapporter eller skapar rapporter, de har ju ett narrativ som de behöver förmedla. Och det här är ju PowerPoint väldigt bra på. Så samarbetet mellan PowerPoint och Power BI är någonting som Microsoft har identifierat och också utvecklar. Så här har vi möjlighet att koppla våra rapporter till våra PowerPoint slides, så att vi inte behöver ta de här screenshots statiskt och vi får ingenting att lira, utan vi har den här möjligheten att koppla dem. Sedan så jobbar vi med Canvas-appar, och vi pratade om Power Apps. Det finns ju två varianter där. Vi har en modelldriven och sen så har vi en som kallas arbetsyta-app på svenska, eller Canvas-app på engelska. Och här sker det väldigt mycket utveckling. Jag nämnde förut att vi kan nu skapa det med hjälp av Copilot. Och de responsiva komponenterna utvecklas för att det ska bli lättare för alla att skapa de här apparna. Och en responsiv app innebär ju att den fungerar lika bra på en mobiltelefon som den gör på en laptop. Sedan Power Pages. Den utvecklas konstant också. Det är ju våran WordPress, kan man säga. Med den skillnad att istället för att vi behöver förlita oss på plugin och tredjepartslösningar för att säkert kunna exponera och låta externa personer interagera med våran affärsdata, så har vi Microsoft som tillhandahåller det här verktyget. Det är låg kod, det är då möjlighet att dra och släpp, och vi kan skapa våra formulär och få det att se ut precis så som vi behöver det enligt vår designprofil. Tittar vi då på Power Automate, så är det ju så att det är glada nyheter för de som har SAP. Här får vi nu möjlighet att konsumera färdigpaketerade processlösningar så som cash to invoice och så vidare. Och det här gör att vi kan då istället skapa specifika appar som löser vissa av våra problem med det gränssnitt så som vi vill att det ska se ut. Så det är mycket spännande, och det är här nu under 2023 som det här kommer jobbas vidare med. Och med det sagt så leder det oss in på vårt första kundcase, Joab. Och det är ju någonting som du har jobbat lite längre med, Daniel, eller hur? Ja, det kan man väl säga. Så att bakgrunden till den här, vad ska man säga, kundcaset är ju inte egentligen, vi började ju inte i Power-plattformen, utan vi startade med säkerhet och modern work där. Så att den här organisationen, Joab, är en kund som jobbar med, vad ska man säga, diskret tillverkning. Jag kände inte till dem innan de blev min kund. Men direkt jag fick dem som kund, så ser jag dem överallt. Joab tillverkar påhäng, avancerade påhäng på lastbilar helt enkelt, från Volvo, Scania och Mercedes.
Och med det sagt så kommer ni också veta vem Joab är. Ser de överallt i trafiken här. Det går inte att ose det. Och här har vi haft fördelen att få jobba direkt med deras CTO då, eller CIO kanske, när det kommer till just IT och den liksom digitala strategin, där de ser möjligheten i Power-plattformen för att snabbt komma från koncept till en färdig lösning. Och det var ju just hastigheten som lockade i det här caset. Där målbilden är digital servicehandbok och behovet som var ganska så omedelbart. Hur var det nu? Vad var tidsspannet här på det här caset? Vi började väl prata här. Man kan lite dra lite bakgrund till caset här, så var det att Joab digitaliserar ju sin verksamhet också. Och på de här påhängena, istället för att ha pappersserviceböcker och skicka brev till sina kunders kunder eller kunder, så är det är helt enkelt en lampa som tänds i hytten när någonting på påhänget behöver service. Och själva backendet har de ju byggt så att lampan tänds. Däremot så har de ju, det här är en stor leverantör av påhäng, så att de använder sig av auktoriserade serviceverkstäder. Och de här serviceverkstäderna får in lastbilar där vart det lyser lampor, och de har ingen aning om hur man ska släcka lampor. Man ringer till Joab och Joab ville gå på semester. Dialogen inleddes ungefär 1 juni och leveransen skulle vara klar innan midsommar. Och vi klarade ju det också, ska ju tilläggas. Yes, så, men just det här caset där pratar vi ju om att det är tiden som är viktig. I det andra caset kommer vi prata om hur man vill. För Per har ju också som ambition att ta till sig Power-plattformen som ett strategiskt utvecklingsplattform inom Joab. Men just i det här caset så var det att lösa ett problem snabbt, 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 så att hans medarbetare inte behövde sitta på semestern och förklara för serviceverkstäderna när de skulle släcka lampan. Nej, exakt. Nej, det är ett enkelt case, men normalt sett så har det här varit en utmaning att lösa. Och med hjälp av Power Pages, Dataverse, Power Automate och även då faktiskt en on-premise data gateway, för att deras ERP-system som är master i liksom väldigt mycket och i de flesta organisationer, det var i on-prem miljö på det här. Och vi ville ju prata med det här systemet, för det var där de hade sparat liksom nyckelinformation för oss. Och vi föreställer själva, om ni sitter i kundtjänst och ska ta emot det här och inte kan återställa lösenordet hos den som försöker att släcka en servicelampa. Det hade blivit en stor utmaning. Så därför så var vi tvungna att lösa det här. Så att det finns otroliga möjligheter här, och vi kommer ju jobba vidare med Power Pages, för det är ju här vi har möjligheten att skapa den här digitala närvaron. Kunderna, de har sin identitet, så att vi vet att de får den information på deras villkor som de behöver och har behörighet att se. Återigen, koppla tillbaka det här med säkerhet, är ju det som kommer först. Sen så ska vi såklart ha verktygen att göra det snyggt och lättarbetat, både för användare men också administratörer. Mm. Så att det de har att nyttja här är ju att få en 360-vy. Vilka verkstäder, proaktivt hantera händelser som kommer in, trendanalyser och vidare. Och kunden lika så, där är det ju self-service. Och det är ju det vi har liksom gått att bli vana vid. Man pratar ofta om att det är skillnad mellan B2C och B2B. Men faktum är att vi jämför ju också lätthanteringen i B2B-sammanhangen med hur vi har det på B2C-sidan. Så här har vi mer insikter och allt som vi vill ha, men också på deras villkor. Så i slutändan då, för att summera lite, för det här caset så handlar det om att få kontroll över att kunna utföra de här släckningarna. Vilka verkstäder, vi vill ju såklart inte överbelasta kundtjänst. Vi vill ju få den här möjligheten med 360-vy.
Och vi ville kontrollera att rätt information kom in och att få det här datadrivna i slutändan. Så att det här var ett väldigt bra case för oss att visa den snabba leveransförmågan i plattformen. Något att tillägga där, Daniel? Nej, det kanske lite berätta processen om vad som sker där. Alltså hur det kanske blir på teknisk plan. Nej, vi struntade. Ja, men vi kör lite agilt här. Så nästa case då, det här är ju mittencaset. En lokal Microsoft IT-partner i Mellansverige. Och deras utmaning såg lite annorlunda ut. För dem så handlade det väldigt mycket om att komma in i det här uppstartsskedet. De hade inte mycket Power Platform innan. De var ju såklart en Microsoft-partner och kände till Modern Workspace och kunde drifta IT-miljöer utifrån infrastruktur. Men nu var de mer intresserade av att optimera sina egna system och vände sig därmed till Power Platformen. Och här har ju vi en implementationsstrategi som passar både små, mellan men också stora bolag när det kommer till hur man kommer till skott med sitt första case. För som vi säger, de här applikationerna, de är ju superbra en och en. Och så sedan så har vi bara större och större hävarm när vi implementerar och kopplar ihop flera utav dem. Och det är precis så vi jobbar också. Vi vill komma snabbt till testbar funktionalitet, utvärdera och sedan komma in i produktion, vidareutveckling. Och sedan så kan vi börja om och köra det per projekt eller vidareutveckling också. Och vi slår ju ett slag här för att man ska, om man ska ha en Power Platform-strategi, titta också på Center of Excellence. Och det finns mycket information på nätet. Vi pratar jättegärna om det. Så kontakta oss ifall ni har mer frågor om hur det skulle kunna hjälpa er organisation. Men lite mer hur caset såg ut. Här har vi liksom Blick som ett projekt och kundhanteringssystem. Fortnox i mitten där. Det är ju ERP, det är ju fakturering och sånt. Det var redan färdigintegrerat och klart. Och så hade vi Freshdesk på högersidan där vi hanterar vår kundtjänst. Och de här systemen var ju inte sammankopplade, så att kundinformationen, alltså de företag som bolaget jobbade tillsammans med, var inte uppdaterade i Freshdesk. Samtidigt som också speaking partners i form av vilka kontakter de hade, det var inte uppdaterat i Blick. Så att fakturor kunde potentiellt komma fel, företag kunde bli kallade fel för de hade bytt information och så vidare i Freshdesk. Och här använde vi oss av Power Automate för att synka ihop de här två systemen. Dataverse för att spara det här golden record och sedan distribuera ut det tillbaka till de olika systemen. Så här har vi också en integrationsmöjlighet framtiden för dem ifall de fortsätter på sin strategi att köra lite mer best of breed. Men då har de golden record på account och contact. Sedan, så det här är ju en sammanfattning då, så att de fick en snabb uppstart, introduktion. ALM-plattformen sitter på plats, så vill de jobba vidare med det så är allting där. Och det är någonting som vi vet att vi kommer göra. Masterdata, det var ju kort time to market här också. Så att vi fick ju möjlighet att utveckla hos dem under på ett liksom väldigt tidseffektivt tidsspann. Agilt och skalbart. Så när de vill integrera ett nytt system så har de ju som sagt allting på plats. Och vi kunde uppnå den här MVP:n som vi pratade om enligt vår strategi på kort sikt. Något att tillägga där, Daniel? Nej, jag tror det tillkommer till system egentligen i slutdiskussionen där. Så att, men ja, jag vet, det går ju att bygga ut den här lösningen, för du har ju som golden record i metadatet. Exakt. Så nu kommer vi till kundcaset som vi knyter an till våran historia i början här då. Och det är ett av våra case från Microsoft, och det är Skanska. Och du gillar ju lite att prata om vad utmaningen var här, Daniel, så du kanske kan ta det lite kortfattat.
Men det är så, Skanska är en väldigt, väldigt stor organisation och det man hade utmaningen med hos Skanska, det var att vad ska man säga, få ner de, vad ska man säga, strategiska målen ner i respektive organisation på Skanska. Det är inget problem att skicka ut det här i envägskommunikation, men det här är någonting som man ska jobba med. Det är ju som, det kan vara ettårsplan, det kan vara treårsplan och så vidare. Det är allt ifrån att man ska kanske jobba mot en nollvision och liknande. Och det här vill man ju kunna följa upp. Och de här fina fortsatt digitala verktygen, men inte avsett för att hantera data strukturerat i sammanhang kanske större än en familj, så blir det lätt ostrukturerat. Så att det Daniel kommer berätta om nu lite, det är hur vi får en sån här plattform att hjälpa en organisation som Skanska att skala utan att, vad ska man säga, bygga på i bakgrunden. Så att med samma, eller vad ska man säga, egentligen skulle man kunna göra det mindre personberoende, men få det här att skala och bli mer spårbart och strukturerat. Så kör på lite, jag kan fylla på ifall jag känner att det är något som behöver Ja, läggas. perfekt, perfekt. Så här hade vi lite så här organisationsstruktur då, så lite caset i siffror här då. 120 organisationer. Vi har 80 nyckelanvändare och jag kommer tillbaka till lite vad det innebär, men vi har 800 konsumenter och det betyder ju att liksom outputen av det här har ju bra många fler som är intresserade av det och som kanske ska ha en inverkan på lokal nivå. Men nyckelanvändarna är mer på central nivå. Vi har en ganska så traditionell vad säger, organisationsstruktur, landsnivå, verksamhetsgrenar, regioner och sedan distrikt. Så en av utmaningarna som också var ju just det här som Daniel säger med skalbarheten. Det gick inte att gå hela vägen ner här. De var fast på en viss kapacitet och det hade ju att göra med att den förra lösningen som var byggd mer på SharePoint och så var inte skalbar utifrån ett administrativt perspektiv. Men så troligen så tänkte de ju samma sak när de påbörjade sin resa med ostrukturerad data. Det här är verktyg som alla känner till. Och deras intention med att skapa mallar i Excel och PowerPoint och så är ju att det ska bli enkelt och lätt för de som är mottagare att arbeta med detta. Och såklart, intentionen är ju att detta ska bli bra. Men resultatet som vi pratade om förut är ju tyvärr ofta detsamma oavsett hur strukturerat det var när man gick igång med arbetet. Och det är ju också så att det här är ju också en process när det kommer till just målstyrning som påverkar många andra områden. Det är ju, vi har ju onboarding, vi har projektportföljer, vi har medarbetarnöjdhet, vi har kundnöjdhet som påverkas utav det här. Så att det här sitter ju ihop i ett nätverk utav komponenter som påverkas utav att vi har en viss del som är ostrukturerad. Så att om vi nu bortser från det och ser på att ta det här till ett mer strukturerat arbetssätt där våra templates, våra mål som kommer uppifrån och nedifrån faktiskt kvarstår och följs upp, så kan det se ut lite mer på det här sättet. Och som jag nämnde så hade de ju 120 organisationer som de ville ha det här till och som slutligen hamnade i det. När vi kom in så taktade de på ett 30-tal organisationer som hade det här. Och i sitt arbete att försöka skala upp så hade de själva identifierat att den lösningen att få in de här 120 organisationerna hade ökat förvaltningen för mycket. IT-budgeten hade sprungit iväg. De hade haft en större personberoende av att det här ska driftas och de hade behövt att implementera fler resurser för det. Och det här är ju problematiken med kanske en struktur eller en arkitektur som inte skalar på rätt sätt. Och det vi lyckades göra då med den här lösningen var ju att vända den här, liksom det här förhållandet mellan att skala upp till fler organisationer ledde inte längre till att fler behövde hantera och managera den här lösningen. Så att
Det vi kommer titta på nu är just hur gick det här till. Och vi använder oss av Power Automate, Power Apps, Dataverse som datakälla och så sedan Power BI. Och våran promenad genom lösningen här börjar i Power Apps. Och vi jobbar ju relativt strukturerat. Vi tar fram förslag, mockups som kunden sen kan ta vidare till sina arbetsgrupper. Skanska är ju en stor organisation. Det är många som behöver informeras. Och vi kunde inte närvara i alla de här. Utan vi hade jätteduktiga speaking partners, superstarka drivers. Och de fick det underlaget som de behövde. Och tillsammans då, och här har vi ju lite kanske motpolen till att vi vill leverera snabbt. Här var ju också en del av deras strategi var ju att ta oss som utbildare inom det här. Så att min roll, jag var väldigt tungt involverad i det här projektet, var inte att egentligen göra särskilt mycket. Utan jag fick utbilda dem. Vi behöver ha den här ALM-strategin, Application Lifecycle Management. Vi ska använda oss av DevOps så att vi får pipeline-hanteringen. Ni ska klicka här, ni ska tänka så här, det här är skalbart. Nej, det där går inte för att det där kommer ni få problem med sen när vi har mer data och så vidare. Så att de fick expertisen hos sin IT-avdelningen. Så att de kunde drifta det här men också implementera fler av initiativen som kom framöver. Och så en sak till där Daniel också, att vi rådger ju kring hur själva arkitekturen ska se ut för att den ska vara optimerad mot ett licens, vad ska man säga, nyttjande och konsumtionsnyttjande. Exakt. Det är väldigt viktigt när man sätter ihop business cases här att man bygger någonting som inte skalar men kostar enormt. Och sen så kan man säga mer om den här resan. Det är ju, i det här fallet så är det ju beställarna var Skanskas högsta chefer och mottagarna är ju Skanskas alla chefer. Så det är hög attention på projektet och väldigt viktigt av att sällananvändare kan förstå vad det är de har fått i händerna. Ja men exakt. Superbra poäng där. Och nästa komponent här, som ni kan föreställa er tänker jag, databaser brukar inte få särskilt mycket uppmärksamhet. Men jag vill verkligen slå ett slag här för Dataverse och dess förmåga. Här bygger vi ju vår relation som liksom supporterar den lösning och den applikation. Men det som Dataverse har som är en... Det är ju såklart en förutsättning. Vi har ju fler saker. Vi har ju vår relationsdatabas. Vi har möjlighet att spara undan dokumentation. Vi har möjlighet för vår rollbaserade säkerhet. Affärsregler, validering och allting av det här följer ju den här ALM-strategin som vi hade förut för en säker, skalbar lösning. Men en till sak som inte många tänker på är att Dataverse är också sammankopplat med modelldrivna appar. Jag nämnde ju förut att vi har två smaker inom Power Apps. Vi har modelldrivet och vi har arbetsyteappar. Arbetsyteapp, den är snygg. Den kan vi liksom modifiera och se ut exakt så som organisationen vill ha den. Vi kan underlätta arbetsflöden. Men en modelldriven app, den byggs nästan tillsammans med att vi bygger databasen. Så att här hade vi ett naturligt admin-gränssnitt också. Med otroligt bra sökbarhet, export-import som standardfunktionalitet. Och de som administrerade den här lösningen var väldigt positivt överraskade över hur enkelt det var kontra deras förra lösning. Så, nu då, in till slutet av vår resa på den förra sliden, just när det kommer till Power BI. Och här är ju också ett stort jobb. Här har vi möjligheten att få våran analys. Men i det här fallet så var det också ett inputverktyg. Vi har personer som är sällananvändare som vi kallar dem inom organisationen. Som hade blivit tilldelade kanske 2, 3, ibland upp till 15 rader. Som de skulle hålla koll på under då affärsplanens lopp. De skulle uppdatera med status, de skulle uppdatera med kommentarer och kanske några värden här och där. Och de här personerna,
de var ju mest intresserade och fokuserade på att följa Power BI-rapporterna som skapades. Och därför så var ju, är ju ett naturligt steg att istället för att utbilda dem i att okej, här har du din Power BI-rapport och när du vet exakt vad du behöver göra, då ska du lämna den och så ska du gå till din Canvas-app här borta och uppdatera. Vi bäddar in Canvas-appen, alltså det här interfacet för att göra de här uppdateringarna, bäddar vi ju såklart in i Power BI-rapporten. Så de behöver aldrig lämna sitt primära verktyg för affärsplaner. Så här har vi möjligheten att få en överblick. De får sin organisation, de kan filtrera på andra organisationer, år och allt detta med att sätta sina statusar och få inputen till då så att de har rätt status, de har rätt kommentar, behövde aldrig lämna sin Power BI-rapport. Så, något tillägg där Daniel? Du har haft väldigt bra punkter hittills. Ja, kör bra, kör på. Ja, så Power Automate. Det är kanske den som fick jobba hårdast i det här. Men som sagt, det är ju liksom i bakgrunden. Det är ingenting som användarna märker av. Utan det här, i just det här ärendet så handlar det mycket om att underlätta för våra administratörer. Just när det kom till alla användare som skulle ha access. En stor organisation som det här har ju väldigt mycket förflyttningar. Och de behöver själva kunna managera till viss del, men inte allt. Så att grunduppsättningen bibehölls med hjälp av automatisering med Power Automate. Där vi kunde se till att när en medlem kommer in i en SharePoint-yta som styrs av att de tillhör en viss ledningsgrupp, så får de automatiskt behörighet till om de ska uppdatera Canvas-appen eller om de ska uppdatera och ha access till olika av de här Power BI-rapporterna som skapades upp. Det var ingenting som behövde administreras av någon annan. Så därför så spelade det ingen roll heller hur många organisationer som kom in i den här lösningen. Det löste vi med automation. Så i slutändan då, försök att komma ihåg hur den där processen beskrevs förut när vi hade ostrukturerad data. För nu kommer versionen för Power-plattformen. Och här har vi ju då samma generella flöde. Vi har planeringen, den sker i Power Apps. Vi har godkännandet, sker också i Power Apps. Vi har feedbacken, sker i samma verktyg. Sedan så dokumenteras det, så allting åker in i våran databas som är Dataverse i det här fallet. Och sedan distribution, det sker via våra rapporter. Så vi har våra Power BI-rapporter som de har access till. Och som sagt, uppdatering, det sker ju via den embeddade Canvas-appen i rapporterna. Och all den här feedbacken kommer till ett och samma ställe. Och här har vi inte problemet längre med att folk har en gammal version av en PowerPoint eller de går in i Excelen och bara, men det där målet vill inte jag följa upp. Och så petar de bort den och så är det jättesvårt att följa upp det här. Och det var en effekt som vi såg var ju att det där målet, att organisationen helt enkelt sa, men det där målet brukar inte vi följa upp. Nej, men det är ju inte för att ni inte måste göra det, utan det är ju för att vi har inte haft någon uppföljning på det. Och nu kunde de ha den här diskussionen, så nu blev det feedback från bottom up där organisationer kunde säga att ja, men det här är inte relevant för oss. Och så kunde man anpassa och få en bättre då, data att ta sina beslut ifrån. Så att statistik blev inte längre, averages blev inte längre urvattnade av organisationer som kanske inte hade där att göra och så vidare. Så att det fanns mycket saker att vinna. Så slutet då utav resan summeras på följande sätt. Power Automate automatiserade de här organisationerna och nyckelanvändarna. Power Apps var uppföljning, skapande utav alla de här affärsplanerna. Power BI för konsumenterna. Vi kunde se trender, vi kunde följa upp våra mål, våra
actionpunkter och Dataverse då som våran nyckelspelare i det här. Så, något att tillägga innan vi går vidare till vad Skanska tjänade på detta i punktform? Nej, kör på det. Då kör vi på. Då, datadriven mognad. De fick ju då, som vi pratat om, ett gemensamt arbetssätt genom det här verktyget. De fick ett strukturerat sätt att skapa sina affärsplaner. Med andra ord, det som skulle komma som var obligatoriskt, det kom också till rätt ställe, gick inte att ta bort, utan man var tvungen att ha den här diskussionen uppåt för att förbättra de olika affärsplanerna. Man fick en transparens. Folk kunde helt plötsligt ta inspiration ifrån varandra och benchmarka sig mot andra liknande organisationer för att se och dra nytta. Den här behörighetsautomationen som jag pratade om var ju en otrolig fördel för dem. Rätt personer hade alltid rätt access. Och sedan utökad nyttjande av de här affärsplanerna som togs fram. För förut så var det ju också så, de togs fram, det var en stor operation, de hamnade på en SharePoint-yta och sen så skedde bara inrapporteringen utan att man tog hänsyn till den. Och det var mindre resurskrävande. Så här knyter vi ju an till det som du sa förut, Daniel, att tittar man på IT-budgeten, så eftersom man kunde adressera 4 gånger så många med ungefär samma budget, så har ju förhållandet liksom blivit en fjärdedel med den affärsnytta som man får för samma peng. Så, nu får du tillägga något ifall du har något. Nej, men alltså den här resan på Skanska, den är by the book. Organisationen ville ta sig an verktyget, lära sig av det. Så det fanns ju 2 vägar, alltingen så skulle vi sätta oss och utveckla den här portalen. Nu satt vi oss bredvid dem och hjälpte dem att utveckla sin egen lösning. Vi har fått väldigt mycket bra feedback från kunden och vi har hållit en liknande event tillsammans med Microsoft och Skanska. Och vi får kontinuerligt information tillbaka över att hur väl den här utvecklingen, för det är inte ofta när man utvecklar någonting att det tas väl emot i sin organisation. Men det här är verkligen en lösning som har landat väl och får varma beröm ifrån organisationens, och då kan man kalla dem sig sällan användare, chefer som in ibland som fortfarande är väldigt, väldigt nöjda med vad deras kravställan har, det de som har utvecklats hänger väldigt bra samman. Exakt. Mm. Yes. Ja, och vi ska se här, ta oss vidare där, ja. Ska vi summera ihop lite där då, Daniel? Ja. Vi ska se en sak här. Jag ser att det inte kom in några frågor. Det kanske är alldeles solklara grejer här. Eller, så att ställ gärna frågor om ni har några. Så vi har ju några minuter kvar här att besvara dem. Så att vi tar oss igenom. Ja, exakt. Föreställ er att ni ska liksom uppfinna någonting inom er organisation med hjälp av de här verktygen som vi har introducerat till er idag. Och vilka frågor skulle ni då vilja ställa för att bäst kunna komma till en startpunkt? Så tar vi jättegärna emot de här frågorna och försöker möta upp om vi kan under mötet, eller så återkommer vi efteråt. Mm. Men då, som en liten summering utav hur man kan se på det här med Power-plattformen, är ju att det är ganska enkelt att starta. Vi hjälper organisationen att komma igång supersnabbt, men det kan vara lite mer utmanande att bemästra, och det är ofta här vi kommer in. Och vad innebär det? Jo, men i bakgrunden när det kommer till en sån här plattform, så har vi ju alltid, det finns alltid ett behov av governance. Till exempel, hur får data flöda, dataklassificering, säkerhet, andra lösningar som utvecklas. Det finns vissa saker som man ska undvika. Man behöver vissa förutsättningar för att det här ska kunna drivas i en kontinuerlig utvecklingssnurra. Och det är inte alltid sånt som organisationer vill ta hand om. Eller kanske ens behöver
tänka på. Och det är liksom det som är det som kan vara svårt att bemästra. Och sedan så vill vi ju att alla som sitter här, oavsett egentligen vilken position ni har, är ju att verksamheten de vill, de har och får ha utveckling. Det är ju bara att just nu så är det inom Shadow IT. Alltså de tar fram verktyg på ställen som det kanske inte går att dels säkra upp säkerhetsmässigt. Ett Excel-dokument kan ju med då fel, vad ska man säga, sensitivity labels kan ju skickas till vem som helst över nätet. Och när den Excel-filen är iväg, då är den utom räckhåll att dra tillbaka. Ska vi se. Sedan så har vi ju också att vissa processer, så som vi har tittat på, bara för att de kan drivas med till exempel ostrukturerade verktyg, betyder ju inte att processen förtjänar det kanske i slutändan. Utan vi vill ju tillsammans med ge era liksom kritiska processer, de verktyg som det förtjänar. Och sist men inte minst, IT är ju tyvärr ofta en flaskhals. Men med ett lågkodsverktyg och rätt ramverk och förutsättningar så kan IT gå och bli en inspirationskälla istället. Där man bidrar då med best practice, man kan hjälpa till att dra det här med att få in det i rätt governance. Man behöver inte vara orolig som skapare att göra någonting dumt. Nej, IT har redan säkrat upp din utvecklingsmiljö. Här, varsågod och testa precis vad du vill. Och det är det som vi vill egentligen att ni ska komma härifrån med idag. Ja, så vi kan byta slide där, för ska vi se, så vi har fått några frågor eller någon fråga här, så vi ska se. Men vi kan hoppa över till nästa slide så tar vi dem. Så lite slutsatsen här och målbekräftelse. Jag hoppas att dragningen har varit intressant. Vi har tagit nästan en timme av er tid nu. Och syftet med det här är för att förmedla potentialen och möjligheterna och tillvägagångssätten med Power-plattformen. Vill ni förkovra er djupare? Nätet är ett bra ställe, men det finns boxade erbjudanden här. App in a day, dashboard in a day. Vi på Innofactor är ju, vad ska man säga, stolt leverantör av Microsofts go-to-market gällande de här erbjudandena. Så månadsvis kör vi de här två. Så det är bara gå in på vår hemsida, gå in under inspiration, titta på de olika erbjudanden vi har där. Vi kan hoppa till nästa slide, Daniel. Yes, jag svarar på frågor här samtidigt. Så utöver det då, känner ni att det här var intressant och att ni vill som kickstarta med ett möte och dels verifiera om det här kanske passar er eller att ni har en idé och som ni vill ta vidare, så att ta gärna kontakt med mig direkt så kan jag sätta ihop ett möte där vart vi tar med oss Daniel eller någon av kollegorna inom lågkodsgrupperingen här hos oss. Så kan vi se. Att jag brukar säga så här att vi förstår plattformen, vi förstår gränserna och vi vet best practice. Ni sitter med er verksamhet och era utmaningar tillsammans, så där hittar vi innovationen. Så att ensam kan vi inte göra det, men tillsammans går det bra. Så vill ni ta det här vidare, ni är välkomna att kontakta oss. Vi har fått frågan om presentationen kommer efteråt. Ni kommer även ha tillgång till digitala inspelningen efteråt. Så vissa av deltagarna har kanske varit tvungna att lämna och så, men då kommer ni ett inspelat format efteråt. Ni kan få presentationen. Är det någonting mer ni behöver, vänd er till mig så ska jag förse er med det. Vi fick en fråga här som Daniel ska svara på. Så jag tror den var lite felstavad där, men vi ska se. Jag tror jag ska vara, hur kan jag kan? Jag förstår det som att frågan riktar sig till hur själva Power-plattformen och Viva-tjänsterna knyter an till varandra. Och i det här fallet så var det framför allt Viva Goals och etc. Och jag har svarat på den att det är en jättebra fråga och den behöver jag ta med, för att den har vi inte fått på
på tidigare webbinar. Jag har faktiskt inte heller fått den från andra kunder. Utan jag tar med mig den frågan och kommer vända tillbaka till dig. Så superbra fråga, och jag ser verkligen fram emot att undersöka vad det finns för möjligheter i att nyttja de tjänster som redan Microsoft driver utvecklingen hos organisationer kontra så här, de som vi tar fram själva. Så tack så jättemycket för det. Ja. Jag kan väl tillägga det också. Det är många av de här lösningarna inom Microsoft, allt med Copilot och vad som händer inom Power-plattformen. Det kommer kontinuerliga nyheter i det här, för det är en ständig utveckling. Och där försöker vi som leverantör också vara väldigt relevanta. Så förutom Inadace och Power Platform så har vi ju release-base-uppdateringar som också är intressanta. Vi kan skicka med länkar, det är i tackmejlet här så senare. Ja, superbra. Mm. Då ska vi se, klockan är 11.55. Vi vill tacka för er tid och vi bjuder på 5 minuter. Schemalagd tid som ni kan göra precis vad ni vill med. Ha en trevlig lunch och hoppas vi hör framöver. Tack så jättemycket för att ni lyssnade. Ha en supertrevlig lunch. Tack, tack. Hej, hej.